Hej allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Och nu är vi ner för hissen igen. Det är faktiskt dags för vår första ride med ett level 4 gym kan man väl säga. Jag vet inte hur man ska uttrycka sig alltså. Men det är 4 grader svårt. Och det sägs att då 5 är legendariskt. Typ Zapdos, Articuno eller Moltres. Så det är väldigt spännande vad som kan komma upp här. Möjligtvis en... Alltså folk har sett en Venusaur, en Charizard. Det är inte jätteintressant tycker jag. Vi har ju sett till exempel, som ni inte klöd, så la de ut bilder på en Tyranitar. Och det förhoppningsvis är också en level 4. Och inte en level 5. Min cykel är lite inträngd. Så jag hoppas på en Dragonite eller en Tyranitar. Och det är typ 10 minuter tills den knäcks. Så jag tänkte försöka få med film när den knäcks. Så det är bara att hänga med, nu drar vi. Okej, då är vi på väg mot gymmet. Där raidbossen är. Det är i Islandstorget. Det glömde jag säga. Så vi och Sivino här. Ska vi se om ni ser. Ja, Blackberg centrumskylten. Så vi ska bara upp här och sen ner för en lång, lång backe. Förbi fotbollsplanen och till Islandstorgets tunnelbana. Häng med! Övergångsstället. Här ligger min telefon, jag ska spela med den, är vänd åt fel håll. Jag ser att min brorsa redan är där. Så nu ska vi se om vi hinner tills den knäcks. Jag tror jag hade 4 minuter på mig. Så det är hur spännande som helst. Är du taggad? Ja. Okej, nu har vi 25 sekunder kvar. Ska vi gå in på den eller ska vi... Jag hinner på. Ja. Vi går in på den så får vi se hur det ser ut. Vi ska i alla fall snurra på den. Den håller på att knäckas nu. Det är galen. Ser du det i sekunder för den? Min rör sig inte ens, Mikaels rör sig här. Flytta ner oss hit. Vadå error? Ingen error. Okej, min har inte kommit upp här. Vilka battle. Vi får se här. Den har kommit upp. Difficult, det står 3 på den här. Ja, vi kör så får vi se om den kommer upp här när vi ska möta. Aldrig, level 29 gör jag det. Nice. Vi börjar med Vaporeon, Gyaradosen. Så inte varför den inte kommer upp för mig, men... Vi kör Executing som 2 istället. Ja, men jag känner mig nog ganska nöjd så här. Nu är vi 4 stycken nu. Mm. 4 styckna. Och ni vet inte ens vilken Pokémon det är jag möter. Jag vet varför det inte kom upp för mig. Det stod ett error, så jag hoppas att det funkar för mig. Jag kan... Jag har inte hört vilken det är. Jo, jag har sett vilken det är. Men de här på min YouTube-kanal har inte sett vilken det är. Spännande. Så det är mycket spännande det här. Ni kan kolla lite vad jag har för Pokémon och så.
Om det skulle hjälpa någonting. Det här borde räcka i alla fall. Jag kan byta... Två till meter, det räcker med att hoppa. Den är sjuk hög. Ja, den är väldigt hög. Verkar det snabbt. Den är högst än i någonsin sett. Light. Vi kör in den till Gerdos. Sådär. Nu är sjukt spännande. Det var några sekunder kvar. Står det någonting på din eller? Det står likadant som på min va? Mikael gör några sista minuten ändringar. Två. Ingen error nu alltså. Ser ni? Här kom den. Right on! Helt sjukt. Och nu kör vi. Den här blir svår alltså, det blir svår ändå. Som ni ser, vi är tre personer som ska försöka kötta ner den här. Du får inte göra sin snabb attack. Där kom den, dodger. Dodger inte den. Jo, jag aldrig. Okej, nu syns jag inte längre. Kom igen, vi har inte ens tagit halva. Kommer den snart? Kom igen nu! Nej, nej, nej! Jo, jag har dodgen tror jag. På något sätt. Har den en megahorn där? Vet inte. Hur är den ny? Det känns som det. Det känns som en megahorn. Det känns som att det inte är Earthquake eller Stonehenge. Så det är så att den gjorde typ Stonehenge ju. Så, nu dödde jag mig på den här med flit nästan. Dodgar vi inte i alla fall. Megahorn stod det här. Nu kör vi Executorn. Jag vill inte att den gör megahorn på mig, för då är det kört. Ja, och den gjorde megahorn. Nu kör vi Solar Beam, nu får vi en ganska bra damage alltså. Helt klart. Och där dog den. Nu hoppas jag att jag kan ta Gyaradosen och ta ner den här. Det är det jag hoppas på. Den ger bra damage, helt klart. Kör vi Hydro Pump. Försökte dodge i 100 år, det gick ju inte. Kom igen. Nej, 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 nej. Dodge inte igen. Ja, förhoppningsvis nu så åker det ner. Jag hinner ladda den. Vi bara matar sådär, nu får min... Är det min Hydro Pump som får ner den? Det kan vara det. Ja. Äntligen. 30 sekunder. 30 sekunder till godo. 1800 bara. Charge. 25. Yes. 6. Fast 10, Erika. Fick du fast? Fast 10. Ja, Mikael fick fast här. Oh, gult team. Ge bra damage. Om inte vi hade varit med så hade det varit... Så vi får 13 extra. Ska vi se om vi kan göra. Fånga den här Ryden. Förhoppningsvis har den ju bra IV. Ska vi se om jag får den också på första då. Great. Nu är det min tur att få den första alltså. Kom igen, en. Oj, jag missade den. Två. Såja, nu är det min tur. Vilken ride battle alltså. Det här är sjukast alltså. Och vi har Malt Slap Earthquake. Det är riktigt bra. Och vi har likely, defense, really strong. Inte tillräckligt bra, men fortfarande bra, men inte det jag hade hoppats på. Kolla vad fint. Har vi två ride? Oh nej, så det var den. Jag tror alltid såg en till level 4. Men det är ju ride on den. Ja, Mikael får inte den här. Det här var sjukt nice. Jag tar glad den. Jag älskar att det här för en film. Oj, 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 det var helt sjukt. Ja, det här avsnittet handlade om ride battle med en level 4. Raid. Varför säger jag alltid raid? Raid. Jag menar raid. Raid battle.
som sagt. Det var allt för det här avsnittet i alla fall. Det var sjukt kul att köra den här Raiden. Raiden var alltså i 30 000 CP. Och vi var 4 spelare, tror jag i alla fall. Så det var hur nice som helst. Så det var allt för det här avsnittet i alla fall. Like, prenumerera, kommentera. Ses vi i nästa avsnitt. Hej då!